Og squash. Jeg. Aubergine. Her. Kål. Den er det. Den har du. Ja, det gjorde du så. Uppskriften på glada barn. Det är frisk luft, lek och sund mat. Se, här är det blåbär. Barn har massor av energi och älskar att dra på äventyr. De är modiga och de tör faktiskt mer än vad man tror. Och så skär man försiktigt. Så ja. Och så är de ju så flinka när man får vara med och ta ansvar. Har ni spist lompe med pölse någon gång? Ja! Nu ska ni nämligen få lompe med biff. Och alla de här grönsakerna ska vi putta på grillen. Lek nu och ha kul i sommar. Och glöm inte att laga chapp, sund och billig mat. Kan ni några spökhistorier? Hämt mitt nya häfte eller gå in på kiwi.nu så är du klar för en ny matupplevelse. Det var en gång.